Välkommen till Effekten. Det är här vi optimerar digitaliseringen. Jag är Jonas Jani, det är Micke. Vi finns på effekten.se i våran podcast och vi tänkte ta en del av... Vi har pratat om effektstyrning väldigt mycket i våra poddar. Effektstyrning som en metod kan man kalla det, som gör att man styr på effekt istället i projekt. För vi upptäcker väldigt mycket när vi är ute att man har ett verktyg, man står där och gör verktygets olika val och aktiviteter. Man lyfter inte blicken, man tittar inte på målet, man tittar inte på visionen eller ett varför. Och det är lite där vi kommer förklara det här, vad effektstyrning är. Precis, och det är ju, alltså det lät som att det var något negativt där. Jag tror att det handlar mycket om att man är ivrig att nå en lösning. Man köper in ett system och så kapuff, nu anpassar vi det till verksamhetens behov. Istället för tvärtom. Vi har ju SharePoint eller någonting. Ja, precis. Och då tror man att det ska lösa om man inte... Man måste ju själv veta vad man ska göra med verktyget. Ja, exakt. Och då måste man ju tyvärr backa. Men att backa är ju skittråkigt. Mm. Det vet vi ju. Det är ju det värsta som finns. Det går långsamt och man får börja om och allt sånt. Men med en effektkarta så kan man göra det här så grymt effektivt och så snabbt. Gör det enkelt nu då, roligt. Ja, så här enkelt är det. Jag tänker rita en pyramid faktiskt. Och då börjar jag högst upp. Sådär. Här uppe har vi frågan. Här har vi syftet med projektet. Eller där man vet att man behöver lösa ett problem på något sätt. Så vi har syftet, vi har ett varför som vi vill besvara. Och det vi vill göra allra först. För resten, allting hänger på varför vi gör någonting. Vi ska vara störst, bäst och vackrast. Ja. Mm. Det kan vara ett syfte. Och det kan vara en kort, som du säger, som en slogan eller någonting. Ja. Ja. Vi ska vara bättre än blocket. Eller, ja, whatever. Ja. Ja. Och för att lyckas med att uppnå det här störst, bäst och vackrast så har du ett antal delmål, effektmål kallar vi det. Som när de uppfylls, de här effektmålen, så har vi nått vår ambition då. Svarat på våran varför. Mm. Tjänat mest pengar. Tjänat mest pengar. Och det kan vara så här, vi ska sälja så här mycket pengar. Ja, för här absolut. Mycket pengar. Absolut. Ja, för då blir vi störst, bäst och vackrast. Ja, visst. Och vi ska ju bli snyggare genom att vi gör en schysstare website eller en schysstare app eller säljer andra typer av kläder. Eller vad det kan. Vi ska bli effektiva, mer tidsoptimerande. Ja, precis. Mm. Ja. Och det här är ju ofta kopplat till vad vi har idag. Att vi ska bli bättre, vi ska bli effektivare. Du har ju att det är någonting som inte riktigt är 100 idag. Effektstyrning, ja. Precis, det är där vi ska styra på. Ja. Så det är svaret på frågan varför de här två. Sedan, för att uppnå de här sakerna, de uppnås ju inte av sig själva, de här deleffektmålen. Utan det är ett antal användare på något sätt som beter sig på ett sådant sätt. De har ett antal behov som man vill kopplat till de här effektmålen. Jag ska visa, vi har varför här, de översta två kanske. Så har vi vem här då som vi svarar på. För att veta vilka det är som ska uppfylla de här effektmålen. Så vi måste veta vem som ska göra det. Så att, här har vi en glad gubbe. Ja, visst. Ja. Här är vi en ganska, här är en rätt besviken lady då. Ja. Som misslyckas med att genomföra sina köp på nätet. Eller som har en taskig inställning till vårat resebolag eller vad det kan vara. Men det här är alltså användare. Och det kan också vara användare internt. Det är ganska viktigt att säga det. Så det där kan vara den där säljaren som ska sälja sådär. Precis. Mycket. Och det där kan vara en användare som... Eller en kund. Som är, ja. Och här har du en ny, lite osäker kund. Men positiv så. Mm. Så att det är helt enkelt det som vi kallar för personas i UX-världen. Vi plockar ut de viktigaste grupperna. Prioriterar dem. Och sen så försöker vi ta reda på deras beteenden. Och det gör man ju genom intervjuer och så. Mm. Observationer, statistik, allt som vi kan få ut. Det är en egen poddavsnitt av personen. Ja, det är ju skitkul. Mm. Så har ju de ett antal behov. Jag satte två på varje här. Och det är ju det vi kallar för vadet här. Då. Vad är det de vill göra? Så att som sur konsument vill jag kunna få en bättre upplevelse för att vi ska bli störst, bäst och vackrast. Som, alltså, ja, inte jättebra liknelse. Men allting som sker här nere ska du kunna koppla uppåt. Just det, jag tänkte säga det. Alltså att följa en resa uppåt i pyramiden på något sätt. Precis. Mm.
Och är det saker som vi funderar på att, att implementera i det här systemet eller bygga på något sätt som inte riktigt matchar, inte riktigt når upp till ett delmål eller inte har någon användare som egentligen har behovet förutom utvecklaren kanske, ja, eller chefen som har något, någon synpunkt på att det måste vara, loggan måste vara stor i mitten eller VDs ord måste stå där eller... Du menar, vdns ord måste stå där. Jaha, blir vi bättre, precis, största och vackrast för, precis, att det är så? Vem stöttar vi? Ja, ja, säljaren kanske lite, ja, grann får veta, ja, men det är ju väldigt svagt. Liksom. Ja. Här nere då, så kommer ju där, det är ju här vi egentligen har befunnit oss från början då. Med vårat hur. Och det är ju lösningarna. Det här är ju systemet. Det var när jag började säga SharePoint. Den finns här nere, eller vad det nu är för system. Det spelar ingen roll vad jag nämner för namn. Är det här också man sitter, om man är utvecklare, sitter här och tycker Java är bäst? Ja, ja, men det kan det vara. Ja. Absolut. Och välja, för även, alltså, det ska man säga att det är inte bara användarkrav, utan det kan vara ett tekniskt effektmål som vi vill uppnå också. Så att den här utvecklaren kan faktiskt få sin vilja igenom, om det nu var Java som var viktigt. Så den kan sippra igenom hela vägen, men inte säkert. Nej. Det är det inte. Men här har vi, om vi återvänder till den här lite sura konsumenten befintliga här, så kanske det är så att jag vill kunna chatta med kundtjänst för att få svar på mina frågor. Så den går ju som sur konsument, vill jag, då har jag behovet här då, att chatta med någon för att bli en nöjd konsument och därmed... Det låter som att du kan bygga upp en hel mening med, alltså, ja, en hel mening där du förklarar vad den här... Ja, det är ju verkligen så. Ja. Som någonting så vill jag göra någonting för att uppnå ett effekt. Och varför, vem, vad och hur? Som ett mantra hela tiden. Så är det. Ja. Så är det. Ja. Och sen alltså, om man nu vill ha ett utvecklarperspektiv på det, då vinner lite grann på den utvecklaren. Så här nere, allt det här som någonting, vill jag göra någonting och så vidare, det är ju user stories. Så att den som har jobbat i ett scrum-team eller med agil utveckling. Men här har du en lång backlog-lista, det var där jag ville komma till. Okay. Så att det här är väldigt... Att göra listorna här. Precis. Ja, ja. Så att här har vi nått fram till att här börjar vi liksom knåda produkten eller köpa in eller producera någonting. Just det, och då, för att inte vara så tekniska då, så kan det vara, om det här är att göra listor, så blir det enkelt att prioritera de här att göra listorna utifrån den här pyramiden. Ja. Med, då blir det helt plötsligt de här kraven som oftast folk letar efter blir ganska naturliga i vad de... Vilka som är viktigast att utveckla först eller göra först. Det här 80-20-regeln att göra väldigt lite men nå väldigt mycket. Mm. Det kommer ju stå med det här. Ja. Klockrent. För att det här skulle ju kunna blivit tusentals med krav. Ja. På en ganska enkel, på en mobiltelefon till exempel. Ja. Men här får vi ner det till de viktigaste kraven. Mm. Och det kan ju vi välja sen då, beroende på hur mycket tid och resurser och pengar. Allt det där kan vi ju välja hur många vi ska implementera. Just. Ja. Så enkelt är det. Så enkelt är det. Och just det är det här vi pratar om på effekten.se i våra poddar och lite så här också när vi ritar på tavlan. Och just en podd om effektstyrning finns där på effekten.se. Jag är Jonas Jani. Micke Norbeck.